Anslagsläge verkligen på hemmaplan, kan du berätta lite? Nej, men det är otroligt skönt att ha en kort resa hem och kort resa hit faktiskt. Riktigt skönt. Sen är det bra, vet man att det är bra golv och bra hallar. Så det är härligt. Hur ser upplägget ut under lägret? Vi hade träning idag. Imorgon fredag har vi två träningar. Sen möter vi BLS herrjuniorer, både lördag och söndag. Så det är det upplägget där, och så lite aktiviteter och samlingar och så. Men det ser träningsupplägget ut. Vad hoppas du få med dig från helgen? Nej, men det är väl mest för att hitta i femmorna och både höga och låga försvarsspelet som vi har tränat på mycket de senaste samlingarna. Ni har Euro Floorball Tour i Tjeckien bland annat framför er. Vilka förväntningar har du? Nej, men så, som alltid, Sverige ska gå för vinst i varje match, så det är det vi går för. Och sen hägrar ju faktiskt VM. Ni siktar mot det sjunde VM-guldet om jag inte är helt fel. Jag vet inte heller exakt, men det kan nog stämma. Absolut, såklart, vi går för guld. Så det är finslip nu inför det. Vad tror du krävs för att komma dit? Hårt arbete, mycket detaljer och i varje samling att det är fokus på samlingarna. Givetvis fullt fokus där, men ändå om vi blickar lite framåt så har vi faktiskt en finkamp i IFÖ Arena. Ja, det har vi också. Så alla de här samlingarna som vi får det här, den här helgen och IFT och finkamp, alla de lägena är oerhört viktiga. Så det gäller att vi tar vara på chanserna. Hur är det att träna med landslaget kontra Sirius? Nej, men det är en annan skillnad. Här samlas ju de bästa i Sverige i ett och samma lag. Det blir otroligt bra tempo och det är väldigt roligt att köra med de här tjejerna. Vilka förväntningar har du på säsongen? Men absolut, vi har fått ny tränare, det känns som vi har ny energi. Vi ska ta oss till slutspel. Sen ska vi sätta upp en målsättning för det, men absolut, vi ska kunna ta oss till slutspel i år.